Jag är på vattnet. Ja, det var lite dramatik där på morgonkvisten. Det ska inte mer till än det här alltså för att vi ska knäcka båten i alla fall gå över änden. Hoist the main sail, Mr. Arrow. Hoist the main sail, Mr. Dijon. Hoist the main sail! Lite vänster. Bra. Höjre. Ja, da sitter vi bom fast midt i stryket. Hva skal vi gjøre nå, egentlig? Så er det ikke lett å trekke kanoen seg på land. Höjre. Rätt bra. Vänster. Höjre. Rätt bra, vi ska i land här. Vänster. Bra. Höjre. Ja, da klarte kanonen å vekte da. Vi klarer å få satt kanonen på vannet her. Kraftverkstopp igen. Jag måste bara erkänna att idag är en sån dag jag helst egentligen bara har lust att sticka hem och krypa ner i sängen. Det är kallt och vått och hinder på vägen. Och det här blir tungt så jag måste lyfta upp kanoten och all utrustning upp här. Trillar det bort förbi kraftverken ner på andra sidan igen. Och där väntar mera köld och vatten. Vänster. Rätt fram.
Fy fan, jag gick omkull. Eller ja, jävlar. Ja, vi välte. Vi hade tur i alla fall, båten sjönk där ute. Det var helt fullt med vatten, men vi klarade att simma in till kanten med kanoten. Nätt och jämnt. Jävlar. Det var rått. Så hela världen gör kanoten in i skogen. Nej, det är för seriösa stryken nere, så vi måste i land. Vi hade inga alternativ kvar längre. Vi måste dra den upp en bra skråning här först upp till järnbanan. Över järnbanan och vidare nu upp till vägen så vi snart når. Och förhoppningsvis så kommer vår traddla att hålla. Annars så sitter vi i klister. Är det göj? Vänta, hur är det då? Ja, nu är det på bomben. Vi triller langs. Først så har vi trillet langs den store bilveien der. Nå tenkte vi skulle trille langs skogsveien her. Prøve å håpe vi finner et fint sted å sette ned kanon. Ferden fortsetter. Vi vet at vi har flere stryk som venter i dag, så det kan bli en tuff dag. Men forhåpentligvis går det bedre enn i går. Vi ligger nå nesten 5 mil efter skjemaet ungefær. Og, ja, det har vært vått og kaldt. Vi har sett etter velten i går, og moralen har ikke vært helt på topp. Även det känns lite bättre idag nu på morgonen än man gjorde igår kväll. Vi gav oss själva också en timme sovmorgon. Så klockan är nästan 10 nu när vi sätter ut. Vi får bara hålla tummen och hoppas att det går bättre nu, för vi behöver ha lite flyt nu om det ska gå.